ändå. Jag går vänster av den här. Champagne. Va? Skrapp en champagne. Hörru, nu håller du på. Skulle du se in i vassen? Ah, kapten! Högra vänster, fint på dem. Det är som frukost all over again. Idag var det ännu mer förvirrad. Nu skulle du gå höger då. Ska fan få en skylt. Yeah.